might. Har vi, hur många bilder har vi? Har vi bara två? Jag uppgraderar min kamera så jag har 5 i min. Is there anybody here? Hör du mig en grej? Nej. Nu då? Nu hörde jag det. Hörde du mig? Jo. Ja. Det var det nice. Men släcktes. What the fuck? Turned him up. Ska vi gå tillsammans eller går vi olika? Håll. Hur gjorde ni igår? Fan så snabb är. Fan, ska man inte ta bild på mummen? Jo, en mummen ska vi ta bild. Oj. Ett spel lag ihop. När jag tog bild. Holy shit. Holy shit, crap. Och en gammal bula. Livets farliga bula. Jag är på åk. Jag blev träffad. Lagar du eller har du? Jag kom inte upp. Ja, var vi kvar? Vad fan fick jag upp klockan? Varför? Ja, klockan är global chatten, det får man upp. Jag vet inte hur jag fick upp den. Pengar. Fan vad snabb det är. Kan man spränga så här hela tiden? Ja, ja. Varför? Fan vad är vilken för springstyr. Snygg som få alltså. Jag har inte hört något evidence alls här alltså. Där var det något, det var du som öppnade. Gammel peng. Åh, oh, den gamla dörren. Åh, oh. Spooky kom. Vad? Spook? Gamla molnet, och där är han ju. Spiken. Vi tog oss över 2 gånger igår, men det är typ bengosol. Jag provar. Finns det inte någon stup som han... som man ser? Fan, det är typ bara här vilken sida man ska gå. Det är typ öringen. Det är dunka. Hämta lite gula. När det dunkar, vad är det då? Då kommer det jävla spiriten. Kan man ta damage av? Vi har hittat alla guldhögar. Ja. Hur vet man vad man har? J. Ja, jag L tror det. Jag bytte till J. Retrieval. True may exist. Nu ska vi ta kort på honom. Gather. Okay, photograph inner top. Det är innanför den väggen va? Ja. Jag har inte hört något evidence, så jag går fan och hämtar min... Jag går och hämtar... Vad fan heter den? Åh, han är här. Jag går och hämtar min termometer, vad fan heter den? Det är det svarta molnet. Ja. Är det inte evidence på det? Nej. Man kan använda den för att få evidence. Måste stå med en kompass. Jaha. Måste hämta fönskapet. Jävel kompass. Jag lägger ut med ett ficklampa också fan. Fuck it, jag tar med ficklampan också. Skit i tända. Lättare att få evidence med ficklampan. Tänder du inte eldarna? Jo, de släcks ju hela tiden. Jaha. Här borta har vi inte varit för. Jo, det var nog här. Tända upp så länge fan. Ska vi bara få tag i... eller få han att spåna här vet du.
Var i molnet så jag kan testa lite. Oh, vad var det? Det släcktes. Hallå, var i molnet? Rapus. Nu hör vi han, nu dunkar han, är på mig. Han förstörde någonting, destruction. Vad trycker man in där? Evidence. Evidence. Det verkar inte ha det heller. Destruktion. Det verkar inte vara någonting med... Kan du slockna min fackla? Kan du tända min fackla? Nej. Man ska ha minst... Kom han igen. Minst tre evidens. Var är han? Var är han? Det dunkar. Jo, det är magnetic disturbance. Distortion. Hur många evidence är det? Man kan kolla på dem. Om man trycker på research så kan du se vad de kan göra. Eller vad de har för. Citrate. Då har vi två, alltså. De behöver minst tre, tror jag. För kan jag veta vilken. En till. Komma, kuken. Vad var det? What the fuck? What the fuck is even that? Bang ifrån. Det kan vara tremors, jag är inte säker. Jag vet inte, jag är osäker på hur det... Evidenset funkar. Det funkar. Vad är det för något? Det är typ så här skakljud. Det var typ stenar rasar ner typ lite såhär. Det lät såhär. Om det är tremor så är det... Nej, det är nekro. Alltså, orkar inte. Är det tremor? Är du säker på det? Jag är inte säker. Det är den minsta mappen och dörren är här borta. Ja, den är rakt fram. Oj, oj. Jag har inte sett några andra evidence så jag vet inte. Ja, förstört då. Fan, det är jävligt med Necrofs, du måste gå i mörkret. Får inte ha någonting tänt överhuvudtaget. Om vi skulle klicka här nu. Om vi klickar här, blir det inte rätt. Säger vi inte om det är rätt då? Jo, blir det fel så blir vi instängd. Ja. Måste hitta spaken igen, men... teleport... Ja, vi chansar. Gamla näcken. Det var fel. Jax, tack så mycket. Och där, nu blåste han ut, skojar du eller? Nu blåste han ut facklan. Skakar. Vad ja, var det då? Är det... Är det Rathos? Gex. Extinguished flames då eller vad? Jo. No. Han blåser ut facklan. Oj! Jag dog. I think I died. No. Gamla ratta spånar in. Kan jag slakta dig? Nej.
tror PvP, PvP är avstängt. Så jag kan banka era mål. Fan vad blir ARI. Fan är jag någonstans? Jag måste hitta spå. Ja, där är han. Jaha, det är för fan. Det är en mummin här. Ja. Vilken jävla mumman. Åh, han såg mig. Åh, oh, det är två mummas! What the fuck? Varför är det två? Åh, oh, det är du! Vad i helvete? Satan, vad du skrev. Jag är den längst framme. Fan, han är sugen på oss. Jag är ju fan återvänds. Åh, oh, jag hittar spaken! Det är en återvändsgränd där ju, eller vad är han? Ja, han har ju gått tillbaka. Är det där du? Ja. Det här är han. Måste ta en bild på honom. Open sesame. Vänd dig inte om snälla, jag ber dig. Lisan i nacken, skiter du. Ta en bild och sticka. Fuck you, bitch. Öjer. Gammel mumma, jag drar. Tror du inte in i tomba? Det går inte komma in där om man gissar fel. Aha. Då stängs han för alltid. Om han spånar. Det är en rip. Mm-hmm. Så big yanks. Vi var för ivriga tror jag. Ja. Jävla rattos. Jag såg han inte ens och sen blev jag jag var i den jävla journalen eller vad det var. Såg du väl knäckt honom? Då blev jag knäckt.